kanske? Jag älskar att spela episka rollspelskampanjer, men sen jag fick barn och livet hann ikapp och man blev liksom äldre så finns det inte så mycket tid till sånt. Jag älskar också zombies och Göteborg. Så jag har gjort ett zombie-rollspel i Göteborg som går att spela enkvällsäventyr. Skjut dem i huvudet. Ha det bra. Hej, det är M. Jag skulle vilja byta till mig lite mjöl. Hallå, någon där? Hallå? Jag skulle vilja byta till mig mjöl. Jag har lite batterier och gas. Någon som har mjöl? Hallå? Ja, kan fixa. Hallå? Ursäkta, det kom något emellan. Kan vi fortfarande mötas? Ja. Vet du vart parkeringshuset vid Ådalsgatan är? Ja, okej. Kom ikväll. Okej. Ja.
Är du obeväpnad? Ja. Har du cigg? Ja, kanske. Tejp. Har du tejp? Ja, det duger. Är det bra eller? Ja, själv. Ja. Har du några nyheter? Har du? Angered helt kört. Ja. Ha det bra. Detsamma. Hur är det, mamma? Det är bra. Jag måste bara dricka lite. Mamma, jag vill hem nu. Alldeles snart. Jag vill gå hem nu. Ja, mamma måste bara dricka lite. Hallå? Hallå? Jag bor på Djurgårdsgatan 17. Jag är i garderoben. Vet inte om mamma hittar mig. Hon är utanför. Kom. Jag kommer. Stanna där du är. Skjut dem i huvudet. Skjut dem i huvudet. Skjut dem i huvudet.